Nu har jag gjort alla genomgångar, så har jag också lagt ner den här, en nya som vi har haft. Så om ni har f av x är lika med e upphöjt till kx, så f prim x eller derivaten av den är k multiplicerad med e upphöjt till kx. Och sen om vi har c till, så c kommer med i bilden också. Ska vi titta, ni har 2401 där. Vi skulle räkna e upphöjt till x, så har vi f av x är lika med e upphöjt till x, f prim x måste vara, vi har 1 som är k, så vi har bara e upphöjt till x, exakt lika. Då har vi f prim 2 skulle vi räkna, nej f2. Jaha, vi behövde inte ens räkna f prim. Skulle bara räkna f av 2. Det behöver vi inte ens räkna. Vi skulle bara räkna f av 2. Så har vi e upphöjt till 2. Det är exakt. Så har jag e upphöjt till 2. Kvadraten. E. Kanske ni hittar. Kanske jag kan ta fram mina räknare. Så här är en. Telefon ser ut. Miniräknare ser ut. Ser ut så här. För att leta efter E så finns den där. Så ni måste ha shift. Så om jag tar X där nu då. Så shift kan jag ta. Shift. Den. Och sen 2 då. Så får du 7,30. 39 eller 7,4. Och den andra har ni 0,75. Jag går tillbaka nu. Så shift kommer jag. Jag kommer tillbaka senare. Så den andra är f av x är lika med 0,75 multiplicerat med e upphöjt till 3x. Så vi skulle ha f av 2. Så får vi 0,75 multiplicerat med e upphöjt till 6 blir det. Så jag ska ta fram igen min skärm, så ser ni där. Så shift. Nej, 0,75 först, förlåt. 0,75. Gamma den. 75. Multiplicera med. Så har vi den. Lite lättare när min egen skärm då. Och sen e, så shift där. Så. Upphöjt till 6 hade vi. Så 302,6. Nu vet jag inte vad var den är den här nu då. Jag ska räkna en gång till. Shift. I kvadrat så har vi. Eller 39. Och den här är ungefär shift. Nej, 0,75 först. 0,75 multiplicerar med. 0,75 multiplicerar med shift. Är 6. E upphöjt till 6. 302,6 kanske, eller 57. Så 6 i äran, 389 i äran där andra där. Och den här är 6 har de skrivit. Okej. Sen tar vi en annan fråga. Derivera med deriveringsreglerna. Vi har f av x lika med 5 e upphöjt till x är där med 4. Så f prim den, så är det 5, multiplicerar med e upphöjt till x. Den här ändrar inte, de är exakt lika, så länge det finns ingen k-värde, eller det finns mer än 1 menar jag. Och derivatan på den här är 0, så vi är klara. Den andra, jag tar en annan penna så att ni blandar inte ihop. Så har vi i eller f av x, jag skriver f av x, det är lite lättare för mig. 5 multiplicerar med e upphöjt till 3x.
föredrar ni y, så det finns ingen betydelse. Så får vi 5 multiplicerat med 3, alltså k där nere. Multiplicerat med y upp till 3x. Så har vi 15 y upp till 3x. C där, så har vi f av x är lika med 4x upp till 3, och därmed 2y upp till negativ 4x. Är det? Ja. Då har vi f prim x, blir det 4 multiplicerat med 3, x upp till 3 subtraherar med 1, och därmed 2 multiplicerat med negativ 4, y upp till negativ 4x enligt den här regeln då. Så har vi 12x upp till 2, sen subtraherar med 8 i negativ 4 upp till negativ 4x. Och den andra, den sista nu då, d, så har vi, vad säger jag, har vi n av t, har vi 4000 i upp till negativ 3t, det där med 4. Ja, så har vi en liten här regeln som vi har där, så har vi 4000 multiplicerat med negativ 3 fjärdedelar i upp till negativ 3t, det där med 4. Okej, så har vi, den här blir negativ 1000. Nej, negativ 3000 menar jag, inte 1000. Varför det? Därför att den här och den där är 1000. Så har jag multiplicerat med negativ 3, så negativ 3000 är upp till negativ 3. Det är där av 4. Det finns några till. Till exempel f av x är lika med, låt f av x säger en, är lika med 3i upp till 0,2x. Så där. Och beräkna f' 2. Så vi behöver f' x, så har vi 3. Och det passerar med 0,2. I upp till 0,2x. Eller har vi 0,6. I upp till 0,2x. Så har vi f' 2, betyder att vi har 0,6 i upphöjt till 0,2 multiplicerat med 2. Så har vi 0,6 i upphöjt till 0,4. Så har vi 0,6 shift ln, betyder det, alltså e, upphöjt till 0,4. Så har vi 0,895. Men den här kallas vi för exakt. Kallas vi för närmevärde. Så om de frågar eller de vill att du ska svara exakt, så då får du svara på det här sättet. Närmevärde säger de, så då får du skriva på det här sättet. Den sista då. Så ser ni den här då. Grafen där. Den här är grafen för y är lika med e upphöjt till x. Så om vi tittar på f av 1,5. Då ser vi att här är 1, här är 2. Så 1,5 måste vara där. Om vi räknar 2, 3, 4, 4,5, så är det 4,5. Så. Så f' av 1,5 då. Så får vi exakt samma så här. E upphöjt till 1,5 egentligen, exakt samma. Men om vi tittar på vad vi har gjort innan, så kanske vi kan
Kanta en annan då, kanske den. Ja, jag vet inte. Kanske den och den. Här har vi 1 och 2,5. Här är det 1,5 och 4,5. Så om vi tar k-värde på den, vi tittar. Så har vi 4,5. Subtraherar 2,5. Dividerat med 1,5. Subtraherar med 1. Så har vi 2. Nej. Jo, 2. Dividerat med 0,5. Så det är ungefär 4. Varför säger du ungefär? Jag har bara tagit ungefär. Men om vi räknar den här. Så får vi E. Shift LN 1,5 så får vi 4,48. Ungefär 4,48. Det är positivt i alla fall. Och det är samma sak som k-värde här. Jag tog bara den där, men kanske man kan göra lite till då. Kanske lite mer, ja, brantare på något sätt. Så kanske om jag kunde ta den här istället. Och så 2. Så är det 2,5 dividerat med 0,5. Så nästan 5 istället. Men om vi tar någonstans där. Så blir det 2, skillnaden då. Vad blir det här nu då? Om det är 1,25. Så kanske 2,25 istället där. Så 2,25, då blir det 4,5. Och det beror på hur man använder den här. Men den här är det exakt. Där är det närma värdet. Vill ni se hur det ser ut så det gör det jag lite grann där. Så jag hoppas att ni har lärt lite om alla dessa tre stycken genomgångar. Och jag ska lösa alla uppgifter i boken. Och om ni fastnar någonting så någonstans så ni kan titta på dem. Ha det gott!